Dos entre dos. Jag har rocket launcher nu, bro. Så att du vet. Ja, skjut dit då. Skjut dit. Alltså, jag knockade ena som är i 60. Nice! Det rör oss nu. Ja. Jag har 70 ammo kvar i skaven. De bygger här nere, två stycken. Jävlar. Hoppar vid trädet. Du, jag... Kommer en till bakom han? Jag träffar han. Med en sniper, han är utanför. Jaha då!